Vi heter Pavlos. Oh,
träna heter Ultrasound. Ja, det är en låt om ultraljud. Yes. Thank you.
Sista låten här nu, efter detta, så ska vi ta och tacka Loom för att ha bjudit in oss hit och Markan för att ni liksom tog in oss och så. Vi heter Pablos, så att säga, och ja. Yes. Men ja, Pablos. Och så tänkte bara ta tacka allihopa här för att ni har lyssnat på oss och kommit hit liksom. Tack till Skräckgrabbarna, No Motion, som har spelat senare. Och så kör vi nu, sista!